Skenande inflation, stora kapitalinflöden, hållbarhet budstrider, misstänkt korruption. Det är ämnen vi pratar om en vanlig vecka ur ett globalt börsperspektiv men som kan vara lika aktuellt i sportens värld där den europeiska toppfotbollen leder intresseligan. Brittiska Manchester United kan köpas av Qatar och ligakollegan Chelsea fick en amerikansk riskkapitalist som ägare förra året. För den klassiska DI-tittaren kan ni också glädjas över att det finns en del klubbar som är börsnoterade. Englands Manchester United och Italiens Juventus för att nämna några. Olof Lund, och DI Kredikörer. Välkommen hit. Tack. Är det en rättvis parallell, den som jag gjorde, mellan börsen och vad som vi ser i sportvärlden? Det finns definitivt. Framförallt i, i fotbollsvärlden och i Europa. I de länder där klubbar är liksom börsnoterade och så. Jag menar just kring Manchester United, kanske ett av världens mest kända varumärken i fotbollsvärlden, pågår ju en, en budstrid med alla möjliga ingredienser med PR-utspel och, och liknande. Och det amerikanska en amerikansk finansfamilj som ägt flera idrottsklubbar som säljer. och Qatar är en delägare. Det finns en engelsk miljardär och en del andra aktörer. Och en del som nog bara ger sig in i den striden för att de ska själva synas. Det är inte överdrivet många, men det är en del europeiska fotbollsklubbar som är börsnoterade. I Sverige har vi AIK Fotboll på mindre listan än GM, Juventus och Roma på Milanobörsen, Manchester United i London och så vidare. AIK Fotboll har bland annat höjt sina finansiella mål idag vilket jag tyckte var intressant också. Men varför vill klubbarna notera sig? I grunden handlar det om att antingen ägare vill ta in kapital, helt enkelt realisera en del av sin vinst, eller att man behöver in kapital för att utveckla sin verksamhet. Allt från att köpa spelare till att bygga en arena, till att liksom utveckla, utveckla verksamheten. Sen behöver man inte vara jätteskicklig finansanalytiker för att säga att de flesta andra investeringar än fotbollsklubb hade varit bättre. Jag tror att många som går in i AIK, eller Manchester United eller Juventus gör det också lite av hjärtat. Jag har fortfarande kvar en aktie när jag gick in i Landskrona Boys, 1000 kronor 1990 med löften om att klubben som jag håller på skulle nå Europa. Det är väl knappt värt pappret idag. Och det är ju tyvärr det vanliga. Att liksom Roma till exempel, om man kollar introduktionskursen, jag tror att de är 83 ner och det är under en väldigt lång tid. Vi har en, en graf just över eh, några av de här klubbarna. Då. Det är sett på ett års sikt och då har det hänt ganska mycket. Manchester United då med nyheterna om att de faktiskt också ska sälja, eh, att ägarfamiljen ska sälja sin andel liksom i klubben har ju drivit på den kursen uppåt så det kan ju vara lite dopat. Men där är frågan också just vad som driver kurserna. Om det är den här marknadslogiken eller om det snarare är, ja vi går långt i en turnering, men det används för snarare till att köpa en spelare. Det är ju olika för olika klubbar naturligtvis. FC Köpenhamn som ju är ändå är liksom ett, ett exempel i Norden. De ingår i sig i ett, ett Parkenaktiesällskap där man då ska liksom eventuellt avknoppa fotbollsklubben. Men de har ju massa andra grejer. Där kan om de avancerar i Champions League, det betyder att hopp i börskursen för det betyder så mycket. Jag menar i Manchester och, och det liksom är ju ett tecken på att det styrs av även kortsiktiga effekter, rena sportsliga. just för... För FC Köpenhamn är ju ett avancemang i Champions League. Det är så stora pengar. Det är betydligt mindre pengar för Manchester United eller Juventus. Nu ska det dock sägas att Juventus är ju i en stor finansiell kris och har ju liksom... För några år sedan värvade man Cristiano Ronaldo och satsade stort på att man skulle gå hela vägen till Champions League. Det gick tyvärr åt det andra hållet, vilket gör att man snarare är oerhört pressad ekonomiskt och vill förklara varför man driver på den här utvecklingen att man vill bryta loss eh, sig från Uefas monopol, Super League. Juventus driver fortfarande den kampen med två medlemsägda klubbar med, eh, Real Madrid och, och Barcelona för att man just vill få in mer intäkt. Och det här var den grafen som jag syftade till då alltså. Manchester United är den lila kan man väl säga, grafen, säga har stigit 60% men då är det just ett jätteuppställ där med tanke på att man har spekulerat om de här försäljningarna. Och den gula linjen det är alltså Frankfurt Börsen, DAX som har gått desto sämre. Och så Parken som har fått ett uppsving. Ja, då, FC Köpenhamn hade en lite tyngre period men gått bra och sålt en del spelare. Danska, skillnaden mellan danska klubbar och svenska klubbar är att man tillåter riskkapital. Det vill säga i Sverige kommer föreningen alltid vara majoritetsägare. Det gör det exempelvis svårt för AIKs aktieägare. Medan i Danmark släpper man in kapitalister och de har ju alltid varit affärsdrivande. Köpte parken, nationalarenan när den var lite nedgången och nere i värde. Och har varit rätt skickliga på att både sälja spelare och nå sportsliga resultat. Så att parken har i perioder varit en bra investering. Men har liksom kurserna, om vi ser på kanske lite längre sikt, sen finanskrisen så har det ju pumpats in så otroligt mycket kapital så värderingarna har stigit väldigt mycket. Det har liksom blivit en, en inflation i, i tillgångspriserna. Har det också hänt på klubbsidan eller är det snarare att det är spelarlönerna som har höjts? Ja, spelarlönerna, vanligtvis så ökad intäkter innebär ökade intäkter att spelarlöner går upp och det, och det ser vi även i, i svensk fotboll att det är väldigt tydligt att det hänger ihop. Att det, det finns ibland en övertro i styrelser och liknande trots att det är skickliga affärsmän. När de sätter sig i en fotbollsklubb så kanske de drar, satsar på någonting för att vi tror att det ska ge oss framgångar. Man jagar ju på något sätt dubbla mål, både avkastning och sportsliga framgångar. Sportsliga framgångar kan för det första vara kostsamma. Sen är det ju faktiskt bara en klubb som kan vinna. Det är på börsen kan ju 20 aktier gå jättebra. men Champions League kan vara en klubb vinnare. Det gör att det blir mycket svårare. och att eh, ja, Det är mer riskabelt, helt enkelt. Det som ändå är intressant över tid, eh, som man kan se både i nordamerikansk proffsidrott men även kring de här klubbarna, är ju att trots att de har gått back så ökar ju värdet på dem. Att, eh, ja, eh, Chelsea, som ju ägdes av Roman Abramovic från eh, 2003 till 2022, när den ryska invasionen tvingades sälja Värdet på klubben har ju gått upp trots att han nog slängde in runt 20 miljarder kronor, ungefär en miljard back om året gick man under den ryske oligarkens tid. Man nådde stora sportsliga framgångar. Men man har ju samtidigt höjt varumärken och liknande som gjorde att det plötsligt var intressant för de här riskkapitalisterna att betala närmare 40 miljarder för klubben med löfte om att dels investera i arenan, Stafford Bridge och spelarvärvningar. Eh, om jag ska sammanfatta dig så låter det lite som ur ett krasst finansanalytikerperspektiv. Ja, det här kanske inte är den bästa Äntligen investeringen. Inte Uteslut. <laughs> Men för kanske hjärtats skull eller själens skull kan vara kul. Det kan vara kul. Det är lite som att köpa en lottsedel och man kan hoppas och då kan man få dubbel glädje. Men jag tror att många gör det också för att de hjälper klubben med kapital. Märks lågkonjunkturen någonting i, de, i klubbmiljön? Ännu så länge inte jättestarkt. Man aviserar lite att man är rädd, i, till exempel jag läste i England, att man är rädd att eh, inflation och liknande kommer göra att folk kanske inte har råd. Jag tror att vi i Sverige kommer se, eh, vi ser ju redan att Viaplay och Telia som äger TV4 där jag jobbar, och Simon. de är pressade av just de delarna. Därför att Folk kommer nu överväga, ska jag ha så många streamingabonnemang för att köpa eh, rätten till att eh, se matcher. Ännu så länge har inte det slagit igenom på klubbarna för det är ofta lite längre kontrakt. Det vill säga att eh, Premier League senaste omgången som gäller nu 2022 2025, de satte ju rekordnoteringar och för första gången var de internationella rättigheterna värda mer än de inhemska rättigheterna. Stor del i det hade faktiskt Viaplay som satt ett oerhört rekord i, i Norden. Man sålde faktiskt först i Norden på alla marknader i världen. Man visste att då var det jättekonkurrens med Telia, TV4 på ena sidan, Viaplay, Discovery var fortfarande aktivt och satte 22-23 miljarder på sex år som de ska jobba in Viaplay. Det är klart att det inte är lätt. och Samma sak var det med Champions League. Så att eh, vi det är längre processer där och intäkterna på matchdagar har mindre betydelse, Framförallt i de större ligorna. Men den här diskussionen då om att länder från Mellanöstern som också oftast är icke-demokratier, det är finansierat av oljerikedomar eh, och amerikanska riskkapitalister som kommer in för den delen. De kommer in, det är inte bra, det blir liksom, vi tycker att ägarbilden är lite ifrågasatt. Lite är det inte bara ren marknadslogik att där mycket kapital finns eller stora summor omsätts Dit söker sig också de med stora resurser. Delvis, men det är två olika skäl. Liksom. Amerikanerna kommer till Europa därför att de nordamerikanska proffsklubbarna är så enormt dyra. Eh, att Det finns väldigt få klubbar i, i Europa som är där. De har börjat i England, amerikanerna. Nu är det mer än hälften av klubbarna i Premier League ägs av amerikaner. Nu ser vi amerikaner i Spanien, i Frankrike, i Italien. De kommer överallt, i, till och med i Danmark. Därför att Europa är en ingång. De drivs mer av oftast marknadslogik. Det är inte alltid det är bra investerare, får man säga. Men de har en tro att de ska kunna tjäna pengar, att de har liksom ett know-how från hur man driver det i USA och det ska man kunna ta till Europa. De som kommer från Qatar, Saudiarabien, Abu Dhabi, Jag menar Paris Saint Germain och Manchester City, Newcastle. Där finns det ju ingen marknadslogik överhuvudtaget med tanke på att de Eh, räknar ju inte riktigt på det som om någon från McKinsey hade kommit in och räknat på affären. När de går in i Paris Saint-Germain eller i Manchester City och blåser in pengar för att så handlar ju det om att nationell stolthet, Visst, att de vill tvätta sin egen image, att de vill på, på något sätt skaffa sig en maktposition. De har väldigt mycket pengar, de måste sprida sina investeringar för man glömmer lätt bort att Qatar investerar otroligt mycket i fastigheter, och i konst och överallt. De har så otroligt mycket pengar och då blir sport en del. Men det är inte någon marknad där. Och det lilla jag minns från min nationalekonomi i Lund var ju Adam Smith, att man ska ha information för att marknaden ska funka. Och det är väl en sak som inte fungerar i fotbollsmarknaden. Det är liksom på det sättet en dysfunktionell marknad. Vi släpper den ekonomiska aspekten innan vi avrundar. Så vill kort stämma av två aktuella nyheter när du ändå är här. Fredrik Reinfeldt valdes till ny ordförande för Svenska fotbollsförbundet i förra veckan. Bra eller dåligt? Går inte att svara på i dagsläget. Det som är bra är att han kommer in utifrån. Inga allianser, ingenting. Svensk fotboll är väldigt splittrad just nu. Jag tror att det är en fördel att han kan komma in med nya ögon. Nackdelen det tar lite tid att lära känna en folkrörelse, hur den fungerar, hur funkar maktspelet. Där kommer han vara lite offside, för att tala fotbollsspråk. Ett, två år innan han har läst in sig på spelet är jag rädd. Det är nackdelen med honom. Men det finns alla möjligheter att han kan lyfta. För att svensk idrottsrörelse i stort har inte omreglerat och avreglerat sig takt med samhället. De är faktiskt lite otidsenliga. Och därför är det bra att det kommer in någon som kan lyfta in kanske svensk fotboll i 2023. Och veckans snackis, annars förbundskapten Janne Anderssons sammanbrott under intervjun efter just vinsten mot Azerbaijan i EM-kvalet i måndags. Kommer han, att sitta kvar? han kommer att sitta kvar? Han har ju löst det här nu med Brian Djordjic. Fotbollsförbundet var väldigt tydliga med att de stod bakom honom. De tyckte Det var var dåligt det det han gjorde, men de de tydliga med att de stod bakom honom. stod finns ingen naturlig ersättare. Det var inte så grovt att man ansåg att du behöver avgå omedelbart. Men det är klart att det skadar honom skadar landslaget. Och Det kommer ju vara ett våldsamt tryck inför nästa match och alla kommer ju undra. Står Brian Djordjic i studion? Kommer Janne dit och hur är de vänner? Men de, han har ju sagt att han ska sköta sig åt 86 landskamper till och så långt tror jag inte han blir kvar. Så att då verkar det ju lugnt.